Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Vi ska gå igenom potenser. Det är kapitel 2 i sidan 69 då. Ja, om du vill följa med. Matematik M heter boken då, 1A. Jag ska börja med till exempel vi har 3 plus 3 plus 3 plus 3. När vi har addition, upprepande addition, det är samma sak som att vi har multiplikation. Då har vi 4 multiplicerat med 3 eller 3 multiplicerat med 4, det är likadant där. Okej. Men om vi har upprepande multiplikation, då har vi istället potenser. Så har vi 3 upphöjt till 4. Den här 4 berättar hur många gånger du ska multiplicera 3 med sig själv. Okej, så om jag har 2 upphöjt till 2, det betyder att jag multiplicerar 2 med sig själv 2 gånger. Okej, här 3 upphöjt till 4, den här 3 heter bas. Den där 4 heter exponent. Och tillsammans heter de potens, tal i potensform eller potens heter den. Tillsammans. Och den här som vi kommer att jobba med hela kapitel egentligen, det här handlar om potenser. Just det, hur man läser den, så läser man 3 upphöjt till 4. Så läser man det. Så om du känner dig att det är jätteenkelt, så tittar du på sidan 70, då löser du 4001 till 4005 uppgifterna. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.